ending. Get out of my way! Get out of my way! Tror de gillar mig nu? Hallå, 16? Ja, va? Hallå, vad fan håller han på? Varför sköt? Tror du de gillar mig? De är bara ett lag. Ja. I'm a fellow! Let my fucking ass off! Bro, it's not him.